Det hände ju något överraskande i svensk politik igår. I direktsändning i Aktuellt, tidigare EU-minister Birgitta Ohlsson berättade då att hon utmanar Jan Björklund i posten som partiledare för Liberalerna. Det var tufft, Birgitta. Välkommen. Ja, lite kanske oväntat att det händer i svensk politik. Ja, vilka reaktioner har du fått? Dels från dina partikamrater men också ifrån allmänheten. Nej, men jag upplevde ett väldigt starkt stöd. Jag är ju framförallt glad över att så många har valt att gå med i partiet nu här sedan igår kväll. Många så kallade hemvändare som har lämnat oss som nu känner att det är värt att ta upp den kastade handsken, men också nya personer som ännu inte har valt att engagera sig. Varför gör du det här just nu? Det finns ju andra processer också som man kan ansluta inför era egna kongresser och så vidare. Absolut, och det är just det jag tycker att vi ska ha en väldigt öppen och demokratisk process. Jag har ju fått frågan tidigare, men känt att jag kanske inte har varit mogen och redo. Men sen är det mycket som har hänt också i vår värld. Vi lever i en värld där liberala värderingar är väldigt utmanade just nu. Och där samtidigt väldigt tydliga, värderingsstyrda liberala partier skördar framgångar. Men vi har liksom inte blommat ut som liberal parti. Och det är väl det som också har fått mig att våga ta det här steget. För att vi gjorde vårt näst sämsta valresultat i förra valet. Och vi har gått bakåt sedan 2002. Och det kom en ny mätning igår på 5%. Då tycker jag att då måste man se till att medlemmarna får en chans med två tydliga alternativ. Mm. Jag tyckte, när jag såg det Aktuellt, jag tyckte det var en väldigt viktig sak du sa. Om du lyckas med det här, bli partiledare och den parlamentariska situationen liknar ungefär den idag. Mm. Då sa du att du är beredd att förhandla över blockgränserna, kanske till och med regera över blockgränsen. Vill du utveckla det? Ja, det är ju egentligen ingen nyhet. Det är något som vi liberalerna har lyft sedan egentligen förra hösten. Jag tycker att det är viktigt att man också är realistisk nu inför nästa val. Vill svenska folket ha tillbaka alliansen, då får de rösta på allianspartierna. Men om de inte gör det tillräckligt starkt, då måste ju vi också kunna servera andra alternativ. Och då tycker jag det är viktigt att vara öppen för att också samarbeta med andra, med rödgröna partier. Men aldrig med Sverigedemokraterna eller Vänsterpartiet. Men i praktiken betyder ju det någon slags öppning för att alliansen, det är slut för alliansen? Nej, alltså vi kommer ju gå till val tillsammans med alliansen. Däremot tycker jag att Liberalerna och de andra allianspartierna ska vara väldigt tydliga med egna valmanifest. Vi är ju bra alliansen för att vi vill satsa mer på skolan, jobben och polisen, de här stora grundläggande frågorna. Men man måste också fatta mervärdet med att rösta på Liberalerna. Och där tror jag då som kandidat för Liberalerna att jag kan visa det mervärdet tydligare. Ja, här har vi Jan Björklund och här har vi dig. Vad får man med dig som man inte får med Jan Björklund? Jag tror man får kanske en brygga mera mellan de frågor som vi har som nog kanske upplevs lite hårdare, som exempelvis ett starkare försvar, NATO-medlemskap och en tuffare ekonomisk borgerlig politik. Men man får också en mera kanske mjukare välfärdsprofil, med en stridbar feminism. Både företag och dagis, som vi brukade säga i Liberalerna för 20 år sedan. Igår i Aktuellt i intervjun så uttryckte du att du och Jan Björklund har en professionell relation. Vad innebär det? Vi har ju samarbetat under många år och jag lärde ju känna honom när han blev en enormt stark profil som borgarråd i Stockholm i skolfrågorna. Sen har vi suttit i en partiledning tillsammans och i en riksdagsgrupp och regering och har samarbetat bra under många år. Men jag tycker att det är viktigt nu att de medlemmar som inte tycker att vi ska fortsätta i samma hjulspår, de måste ges en god chans för landsmötet att kunna välja en annan riktning. Och det är ju 5 månader kvar till det här landsmötet i november. Så jag tycker att det är bra att komma ut tidigt. Och nu hoppas jag att det här ska vara demokratiskt. Jag vill inte att människor ska känna påtryckning att rösta på ena eller andra sättet. Utan landa under sommaren. Vem tror jag kan föra oss framåt? Hur mycket prestige lägger du in personligen i det här? Nej, men det är klart att det finns också. Jag är också väldigt medveten om att om jag inte lyckas med det här, då får jag syssla med någonting annat än politik. Och det tror jag är en fråga som fler politiker borde ställa sig själva. Är man på rätt plats i livet? Levererar man tillräckligt mycket? Har du studerat kupper i historien, hur det brukar gå? Om man skulle kalla det här en kupp, skulle det vara den mest långsamma och transparenta kuppen. För det här är ju som sagt, vi har ett landsmöte i november
Vår valberedning har gått ut nu i maj och begärt att medlemmarna och kommunföreningarna kommer in med nomineringar. Och det har folk gjort. Och en del har fört fram mitt namn. Då tycker jag det är viktigt att visa. Många i svensk politik ska man ju säga nej, nej, nej. Tills allt är klart. Absolut. Men jag tycker det är bättre att vänta på det. Säg öppet, jag finns här. Vill ni ha mig så är det upp och rösta på mig. Ja, varför är det så kontroversiellt, tror du, i Sverige idag? Att ta ställning på det här sättet? Nej, jag tror att utmana på det sättet, ska jag säga. Ja, men jag tror väl att det handlar om att vi har en väldigt stark jantelagskultur i Sverige. Jag tror också att det handlar mycket om att människor i politiska system blir ju kanske ganska ibland rädda och lite låsta för det här med förändring. Och då känner jag att nu vill jag öppna upp den processen. Och jag tycker också att det är viktigt att inte bara de som varit med i partiet i 20 år ska få vara med och tycka till. De är jätteviktiga, men också medlemmar i allmänhet i partiet. Framförallt, vi måste ju mer blicka ut på alla de liberaler som finns som inte röstar på oss eller inte går med i partiet. Och de vill jag få med. De borde kunna få rösta. Det är väl de flesta, inte det? Det är väldigt stor potential, 95% av svenska folk. Har du en feministisk agenda också med din utmaning? Nej, men jag tycker att det är viktigt, och jag har ju skrivit en bok nu under våren som heter Duktiga flickors revansch, och en tjej i en bokhandel i Sundsvall, hon sa till mig i våras att du uppmanar alla kvinnor i din bok att man ska ta risker, att man ska våga säga ja till makt. Varför gör du inte det själv? Och det är väl det som är problemet. Ja, problemet för kvinnor idag är väl inte att vi siktar över vår förmåga, utan under hela tiden att faktiskt våga träda fram. Yes. Mm. Tack så mycket. Vi följer din utmaning. Det här blir kul.